Hallå gott folk, välkomna till en video. Tjena, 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 tjena. Samuel vet att tillbaka med till video. Idag har vi ett paket framför oss här. Det är från Dreamhack. Och ni kanske tänker, vad fan är det här? Och det tänkte jag också. Nej, men den här videon är ett samarbete med Dreamhack. Och jag har fått en dator av dem. Det är nämligen så att de har gjort 4 olika datorer. Liksom en streamingdator, en gaming-PC, en PC och en till PC. Jag kommer lämna alla länkar i beskrivningen om du kollar på datorerna de har gjort. Jag har fått en av dem och vi ska unboxa den nu. Så jag behöver en knife till dig. Shit man. Vad är det här för skitknife? Jag vill ha, nu vill jag ha såhär, nu vill jag ha CSGO-kniv. Håll käften. Den där Djurgårdskniven. Ja, ja, precis. Och bara... Bam, bam, bam. Ja men, fuck it, öppna. Okej. Det här är undersidan. Ska jag öppna det? Nej, är du dum i huvudet eller? Var ska jag öppna då? Ja, oh, såhär, oh, okej. Du fattar. Innan vi kommer längre in i videon vill jag bara säga att kolla hela videon. För jag kommer visa en jättecool grej i videon. Som jag är rätt säker på att någon av er här kommer bara, wow. Wow, vad coolt att hitta den här videon. För, alltså ni kommer gilla det. Det är lite så här giveaway på det. Det handlar om giveaways. Det är nice, det är jävligt nice. Så häng kvar på videon helt enkelt. Yes, men vi ska öppna upp det här paketet då. Så vi kör igång helt enkelt. Tänk om att skär i datorns komponenter nu, heter det så? Ja, eller chassi tror jag, mer. Ja. Du fan, jag har ditt huvud. Vad är det? Vad gör jag nu? Du är bara efterbliven. Ja, det är därför jag hör dagligen. Att jag är efterbliven. Och det är någonting jag hör i min vardag hela tiden. Yes. Jag har blivit van att jag är efterbliven, så jag tar det. Jag tar att jag är efterbliven. Du tar det för laget. Jag tar det för laget. Okej, okay. All right. Så vad är det här för något? Ej. Vad är det här för något? Course är... Jag har bara sett att den här datorn är helt så här färdigbyggd. Det är bara Windows 10 och allting finns på den. Så det är bara att ta ut och köra och ladda ner spelen. Och vi kommer ändå testa det sen här. Ändå, så jag även menar jag. Ah, låg den här kniven? Nej. Är det min kniv? Ja, det är din kniv. Dumhuvud, fuck it. Jag la den där. Nej. Ah, okej. Okay. All right, vi kollar vad som finns här. Nice. Åh, jävlar du, den här var stor. Åh, oh, jävlar. Vilken jävla dator! Det är typ likadant som din dator. Det är ju samma chassi. Nej, det är inte. Jo! Du är helt hundra? Nej. Nej. Jo, det är typ det. Ja, men chilla. Nej, det är det fan inte. Eller? Nej, vänta. Nej, jo. Ej, det är samma chassi. Är du helt hundra? Nej. Det är samma chassi. Är du seriöst? Vad jävla Dreamer-klistermärke på? Nej, det är inget fönster här. Du har mer fönster. Vänta, har du inget fönster på den här? Jo, det är samma chassi. Kolla uppe. Jag vet. Hej! Åh, för fan, det är nytt. Oj, för fan, snyggt då den här. Nu kanske ni tänker så här bara, men vad är det för skit? Nej, det är inte skit. Det är nice grejer. Den här datorn är jävligt nice, tror jag. Nu återstår det att se om den är så bra som de säger eller inte. Nu kör vi helt enkelt. Aj! Jag tror det bara startar datorn nu. Nu åter... Nej, jag vill starta. Okej, kör. Nej, jag vill... Ja. Wey! Lys exakt till någon där. Fan vad, LOL då. Vi kör det här, tangent på ordet. Jag tror, var det du som fick med det? Nu köpte din dator. Ja. Fy fan vad fult. Vi har brandsläckan när det ska börja brinna. Så var lugna, ni kan vara chill liksom. Yes, men helt enkelt datorn är igång. Tror jag, den är på G, vi kollar. Okej, välkommen. Jag är engelsk, nej det är inte, jag är svensk. Ja, vi bara kör. Medan datorn håller på så här, uppdaterar och på status upp där. Så tänkte jag snacka om den här GIWIN som jag pratade med i början av videon. Och det jag kommer ge iväg då är 2 LAN-platser och 5 stycken så här dagspassbiljetter liksom så här. Och det ni behöver göra för att vara med i själva giveawayen är att gå in på Instagram och lägga upp en selfie med en setup och tagga. Jag säger tagga men jag menar hashtagga. Hashtag DHBeautyInside. Jag har även lagt upp ett Instagram-inlägg om det här, så det är bara att checka min Instagram, sampev2 in och följ. Och ni måste även tagga mig och en kompis i er bild när ni lägger upp det här. Då har ni chansen att vinna 2 LAN-platser, ja, dig och din pore liksom. Och sen kommer vi även låta ut 5 andra vanliga så här, inträde liksom, biljetter liksom. Vinnarna dras någon vecka i Dreamhack, så det är ganska snart. Så in och gör det nu, snabbt på Instagram. Sådär, nu är CSGO klar helt enkelt. Vad tog det? 5 minuter kanske? Ja, men vi har ganska bra internet här, så det är bra dator och bra internet. Så det gick jävligt snabbt. Ja, typ, det tog 5 minuter kanske. Max, inte ens det. Okej, ja, 3, 4, 5 minuter. Yes, nu ska vi köra CSGO och Dance Dance Billet. Boxa datorn.
Och redan är på CS och lite för alla. Riktig jävla nörd. Go, go, go. Okej. All right, så nu är vi inne helt enkelt och det är jävligt nice, det är smooth som fan. Alltså det är så här, det är no lag, det är jävligt nice, men det förvånar mig dock inte. Men jag har inte 144 Hz skärm på den här skärmen, det är 60 Hz skärm. Vilket är, jag kan bara se 60 bilder i sekunden tror jag va, någon sån här vad jag gör. Med den här skärmen, så det ser ju inte lika bra ut som när jag har den andra skärmen där. Men det är skärmen helt enkelt, det är inte datorn. Så ja, annars, det är en soft dator, absolut, verkligen, det är coola grejer, det är coola grejer. Så vi kör lite deathmatch här, bara panga på, testa det här. Så det är nice helt enkelt, det är nice, det gick jävligt snabbt. Från att vi unboxade datorn till vi var inne på CS, vad tog det, 10 minuter kanske? Ja. Ja, 10 minuter typ, ja fan, det är fan världsgård, söt, det är fan. Ja, det är det. Bra jobbat, Samuel, bra jobbat, tack. All right, så nu har jag testat datorn lite och den är faktiskt riktigt grym. Det förvånar mig dock inte, för det är ganska coola grejer i datorn. Jag kommer lämna alla länkar i beskrivningen där ni kan titta liksom. Jag har även tänkt att informera om att jag kommer till DreamHack på lördagen och söndag, vad jag gör. Mm. Ja, lördagen och söndagen är vi där. Sen åker vi hem... måndag tror jag. Ja, någon gång på måndag dagen. Vi kommer nog vara på måndag också, va? Ja, det tror jag. Ja. För sista dagen är väl tisdag. Ja, då är vi inte det. Ja, just det, men vi fann där lördag, söndag, måndag då. Fast yes. Så åker vi hem lite senare på måndagen liksom. Så jag kommer vara på DreamHack nästan alla dagar helt enkelt. Så ni kommer kunna träffa mig där, det kommer bli skitnice. Jag kommer stå vid fans och allting. Och om ni vill ha mer info om vart jag är på DreamHack och när, så följ min Instagram, följ min Twitter och följ min Snapchat. Jag lämnar allt i beskrivningen. Det är jätteviktigt om ni vill träffa mig där och se mig där. Jag kommer även streama från den här datorn på DreamHack i Splay Gamings monter. Och håll ut, vad är det? Inget. Det som mot in. Nej. Så håll utkik på Instagram, för det är där jag kommer lägga upp när jag är på DreamHack och när jag kommer streama och så vidare. Och det kommer även finnas fanzone och så vidare. Så bara håll utkik på alla sociala medier, det kommer bli skit. Det var sån här videon, hoppas ni diggade den. Så hoppas ni syns på DreamHack också, det kommer bli skit nice. Jag är hur taggad som helst, DreamHack kommer bli det bästa någonsin. Absolut. Eller hur? Yes. Jag har varit på 5 innan tror jag. 4 eller 5 innan tror jag. Och där kommer jag bli det bästa av dem alla. Alltså jag säger inte bara det. Alltså det är sommar, det är så nice. Gå med kortbyxor och så vidare, bara chilla. Langa bickan, träffa er, streama. Det kommer bli mums. Amazing. Tack så mycket för att du kollade på videon. Det var allt för mig. Ha det bäst. Peace out.